Okej, Marcus, kör. Förtidsröstningen, det är lite grann som när man köper julklappar till julafton, tycker jag. En del vill vara ute i god tid, som jag, köper alla klart redan till Lucia. Andra väntar till julafton. Jag anser att Vänsterpartiet har definitivt hela den här valkampanjens absolut bästa slogan, inte till salu. Skulle till och med funka i en amerikansk presidentvalskampanj, not for sale. Obama, en styck amerikansk president. Och hur kommer han in i det här? Jo, det är utrikespolitiken. Vi kan ju inte skicka Mönsterås kommunalråd till Washington för att prata utrikespolitik om vi har en fnurra på tråden. Här ligger Birger Schlaug och gosar sig bland maskrosorna. Och här har vi Per Bolund, ett av toppnamnen, ekonomisk-politisk talesperson. Ser ju som en riktig Östermalmslirare. En del menar på att folkpartisterna tycker sig vara lite bättre än alla andra. Och man retade ju också gamle Bengt Westerberg och kallade honom för Vet Westerberg. Här ser vi naket i Hänt i veckan 1973. Och dessutom i Aftonbladets stora sexundersökning så visar det sig att Kristdemokraterna är de som har allra mest sex. Och jag tror förklaringen är ganska enkel. Sexet blir bättre med åren. Här ser vi en liten vovve och han är vår fyrbenta vän, ganska busig. Står han och skäller här och stör grannarna, då är det en kommunal fråga. Men om han sticker ut ur trädgården och biter någon i baken, då är det polisen som ska komma, så då är det en riksdagsfråga. Så hunden kan hoppa lite här mellan de här olika frågorna. Och han chockade Sveriges journalistkår när han bjöd in dem på presskonferens, hade kastat av sig kavajen och uppträdde istället, som ni ser här, i en rutig skjorta. Riktigt sexigt uppknäppt här. Väldigt oväntat för moderat partiledare den här tiden. Trots borgerliga attacker så gick det väldigt bra för Socialdemokraterna. Det var ungefär som tjuren Ferdinand på julafton. De blev större och större och större. Till slut var de jättestora. Jaha. Jag vet en gång när jag var ganska liten och skulle följa med pappa och titta på valsedeln. Men här tyckte jag inte om och inte där. I kommunvalet så känner man ju kanske till sina grannar med från en landsbygdskommun. Till slut har jag strukit alla namnen på valsedeln. Då kommer jag på att du kanske inte ska rösta på det här partiet, ta ett annat parti istället. Och det påminner mig om vad farmor brukade säga. Den största armén är frälsningsarmén. Och man förtidsröstar nu på onsdag till helgen. Sen kanske man ser utfrågningarna och debatterna sen i TV4 och märker att ja, men den här kandidaten är mycket bättre. Jag vill rösta på han eller hon istället. Men då är det fint att då kan du gå på valdagen till vallokalen och rösta en gång till. Jaha, det visste inte jag. Så jag så. Ni hör vad det knakar. Man, du blir helt tyst så här i green room. Sen börjar alla jubla och applådera. Och jag menar, tittarna älskade det här. Alla bara pratar om detta. Och jag bara, man ska inte prata om politiken. Men grejen är att det här blir politik. Folk tycker att han var så cool, han var så häftig. Och han som är så korrekt och stel och statsministerkandidat bara rockar loss här i studion. Men Marcus, den viktigaste frågan. Vill Löfven ens ha in Schyman och Fi i riksdagen? Nej, jag tror att han drömmer inga våta drömmar när han tänker på Gudrun Schyman. För det här kan ju ställa till det väldigt mycket i regeringsförhandlingar. Marcus, du har ju fått väldigt mycket uppmärksamhet och beröm för dina partiskolor. Han säger också att du gör partipolitik spännande och ganska lättfattligt. Har du själv saknat det genom åren? Ja, det har jag faktiskt gjort, för det blir mycket budgetregler och strama personer som kommer in och då byter ju folk kanal och då roligar sig Hacke Hackspett på Cartoon Network. Men politik är roligt. Ja. Tack så mycket, Marcus.